Hej! Välkommen till Bokio. Jag heter Jonas. Jag tänkte visa hur man enkelt laddar upp kvitton och bokför detta i Bokio. Om du flyttar från ett annat bokföringsprogram bör du importera tidigare bokföring innan du bokför någonting nytt. Du hittar Importera tidigare bokföring under Inställningar. För att bokföra med kvitto klickar jag på Ladda upp längst upp till vänster. Här under pilen hittar ni också andra alternativ såsom Bokföra utan underlag eller Importera från bank. Jag väljer att ladda upp mitt kvitto. Välj vad det är för någonting du vill bokföra. I detta fallet är det ett kvitto på frimärken. Om jag vill kan jag spara och fortsätta senare, då hamnar detta under Att göra-menyn. Jag väljer att Bokföra nu. Det enklaste sättet att bokföra i Bokio är att söka. Vi söker på Frimärken. Kostnader för porto och frimärken låter perfekt. Boken läser av kvittot och om möjligt hittar både summa och datum automatiskt. Om ditt kvitto också har moms sätts det automatiskt baserat på vad du valt för kategori. Kontrollera alltid så att siffrorna stämmer. Summan är totalsumman på kvittot. Betaldatum är det datum som inköpet gjorts. Du kan justera datumet om det behövs. Tänk på att man aldrig får bokföra något på ett framtida datum. Konto är det betalkonto som används vid inköpet. I detta fall är inköpet gjort med företagets bankkonto. Jag väljer därför konto 1930 som är mitt företagskonto. Bokus sätter per automatik en titel. Om du vill kan du ändra detta till något som är mer relevant. När du är färdig klickar du på nästa. Du får nu en förhandsgranskning hur verifikatet kommer se ut. Här har du också möjlighet att redigera verifikatet manuellt. Om du är nöjd klickar du på Fortsätt. Nu är kvittot bokfört. Så enkelt var det. Du hittar det under Bokfört i menyn till vänster. Där jag både kan se underlaget och se vad det är som har bokförts. Om du behöver hjälp eller vill veta mer om hur du använder Bokio kan du söka i vårt hjälpcenter som du hittar längst upp till höger under menyn Hjälp. Här hittar du också vår Facebookgrupp där tusentals entreprenörer som du hjälper varandra dagligen. Återigen, välkommen till Bokio.